Det här är så random och jag älskar det. Jag var nere i lobbyn precis och hämtade upp ett litet paket som låg och väntade på mig. För att Maja åker hem till Sverige idag. Och jag satt i mötesmaraton så jag hann liksom inte säga då till henne. Så att hon var här i min lobby och lämnade en julklapp. Nej men gud, jag dör! Vänta. Det står God jul Alice, önskar Maja, öppnas tidigast 4:e advent. Obs, paketen öppnas på julafton. Alltså va? Nej men alltså jag dör! Det är massa såna här. Och, nej men va? Alltså det är 1, 2, 4 julklappar i den här påsen. Alltså Maja, jag dör. Hur gullig får man vara? Okej, jag får inte öppna det här kuvertet då förrän tidigast 4:e advent. Alltså jag har så fina människor i mitt liv. Det är helt sjukt. Okej, jag ska lägga de här under granen. Alltså, fucking gulligt. Okej, det är en regnig dag i New York. Och jag var och tränade klockan 7 i morse. Och sen dess har jag haft möte på möte på möte. Nu är klockan 12. Och jag ska få i mig lite lunch har jag tänkt. Alltså, jag hade ju lite funk när jag åkte hit. Livet kändes lite tungt. Väldigt tungt om jag ska vara ärlig. Jag förlorade min morfar och hade begravning för honom innan jag åkte till New York. Massa saker före och efter och under perioden som jag hade tänkt åka till New York gjorde att mitt liv kändes inte jätteinspirerande och inte jättefärgglad. Men nu hörni, nu känner jag att jag är tillbaka. Alltså, jag har liksom möten som gör mig så pirrig i min kropp och jag är så taggad på allting som jag ska få dela med mig av nästa år. Jag ska bara ha kul nästa år. Det ska inte vara prestationsångest, det ska inte vara hjärnspöken. Vi ska bara ha kul och jag ska bara göra saker som får mig och pirra. I alla fall jävligt taggad på mitt lilla liv. Och hungrig, så. Jag har lagat lax och sötpotatis, såklart. Det är ju allt jag äter. Det var många som frågade om mina räktacos som jag lagade. Eller jag vet inte om jag la upp på YouTube. Men, jo det gjorde jag ju. Gjorde jag det? Ja det gjorde nej, jag la upp en variant av dem. Sen så la jag upp på Instagram när det var en annan variant. Och jag kan snabbt säga att jag tog bröd, tortillabröd, cream cheese, vegansk cream cheese på cashewnötter. Sen egengjord guacamole med paprika, vitlök. Och sen så steker jag de här räkorna i vitlök, curry, paprika, saltpeppar. Tills den är liksom så här, de är gyllenbruna. Och så lägger jag på det, lite citron på och så kryddor. Alltså det var så gott. Kul ändå. Kul att hitta tillbaka till livsgnistan. Jag ska fan inte ta för givet. Det är verkligen så jävla viktigt att komma ihåg när man är i sådana perioder att det blir bättre. För att när man är mitt uppe i det och allting känns bara, alltså det känns som att hela universum är emot en. Allting som känns tungt och jobbigt händer på en och samma gång. Alltså det kan vara allt från överarbeta på jobbet, eller att man går igenom ett breakup, eller att man förlorar någon, eller att man har mycket ångest, eller att man är väldigt självkritisk. Det går över. Alltså den känslan som är som mest laddad, den känns som jobbigast. Det som hjälper mig är att veta att så här, nu är det så här. Och det är ingen idé att kämpa emot att det är så här. Eller typ ge mig själv ännu mer skit för att jag är så deppig. Utan bara att veta att det kommer gå över. Tid gör så mycket mer än vad den får cred för. Om man bara låter tiden göra sitt så kommer man ut på andra sidan och man kan förstå dels vad man behövde lära sig och vad man fått med sig av det som varit fucked up. Men också hur mycket starkare man sen blev av att ha behövt gå igenom det och förstå allting man nu förstår. Och det är väldigt svårt att komma ihåg när man är mitt i det, för att man är oftast där och tänker det makes no sense att jag behöver gå igenom det här. Men it's a funny thing about life. Det måste gå upp och så måste det gå ner. Men för att gå upp så måste det ha gått ner. Har ni som en fas nu där ni känner att ni tycker att livet känns pirrigt och att det liksom är upp, eller känns det tungt? Och att det är den perioden när man behöver ge tid. Det här fick jag också av en kompis. Han tyckte jag behöver rensa min aura. Så det kanske jag ska göra. Tror ni på sånt här? För jag gör ju det. Jag skulle inte säga att jag är religiös. Men jag växte upp kristen. Och har alltid bett mycket och har gått till kyrkan. Är konfirmerad, döpt. Och kommer från en kristen familj. Och det var några år där jag kände, jag vet liksom inte vad jag tror på. Men det känns som att ju äldre jag blir, ju mer tror jag på saker. Så att ju äldre jag blir, ju mer får jag liksom svar på att okej, det där behövde hända för att jag behövde
komma till den här insikten för att bli den här versionen av mig själv som jag vill vara, om det makes sense. Okej, det här kommer bli flummigt, men att at the end of the day, allting handlar om kärlek. Alltså kärlek är det enda vi behöver, helt seriöst. Om alla bara kunde komma ihåg det, så hade den här planeten varit lite mindre taskig att leva i på planeten. Flumgumman är igång. Jag vill bara säga att det känns som att ju äldre jag blir och ju mer vuxen jag blir, ju starkare blir min tro på någonting. Okej, nu har jag jobbat i några timmar och jag insåg att jag behöver en ny kalender. För nu är det 1 månad kvar på det här året. Och jag är en sån som har fysisk kalender. Det här kanske ni vet om mig. Jag kan inte svara på någonting förrän jag har den här framför mig. Och det är så bra för min hjärna. Alltså sen jag började använda mig av en fysisk kalender så har jag mått så mycket bättre. Så det är verkligen ett tips från mig till er. Om ni är en sån som blir stressade av era telefoner och har svårt att ha liksom en bra överblick på alla era måsten och alla era planer, skaffa er en fysisk kalender. Jag vet att det är lite otrendigt, jag vet att folk har slutat med det, men mitt tips till er är att ta sig iväg och köp den finaste kalendern ni har och de finaste pennorna ni kan hitta. Och det kommer bli er favoritstund på dagen att fylla i den här, så jag lovar. Viktigt också att ha pennor med olika färger. Det här är min bästa vän. Men nu måste jag byta ut dig. Jag smsade Louise och frågade vart man hittar fina kalendrar. Och hon skrev ett ställe som heter Goods for the Study. Så jag ska gå dit nu och se om jag hittar något. Don't wanna say I love you first, but holding it in just might make me burst. Love in the open, daydreaming, hoping, melting in our make-believe new worlds. Whispering winds bring the remembrance that you're my girl. Okej, nu är jag med en regn ute. Det var mysigt, men det var väldigt blött. Så jag gick inte längre än till bokaffären. Men jag hittade... Dels så köpte jag en ansiktsmask på Kiehl's som tydligen ska vara asbra. Så den ska jag testa. Och sen också så fick jag lite tester på deras retinol som tydligen också ska vara asbra. Men sen så var jag inne i den här bokbutiken. Eller det är som en journalbutik. Alltså allting jag älskar samlat på ett och samma ställe. Alltså jag gick igång. Om du är i New York och gillar böcker att skriva i, alltså anteckningar, kalendrar, dagböcker, allting. Allt hade de. Så jag köpte den här. Det är en notebook som bara har en massa tomma sidor. Så här kan jag skriva ner tankar, idéer. Jag skriver väldigt mycket. Och då älskar jag att ha fina böcker och bra pennor. Och sen så har jag hittat den här som var anledningen till varför jag var där från första början. Det är en kalender för 2023. Jag gillar kalendrar som är dels A5. De får inte vara stora och otympliga för jag kan liksom inte ta med dem överallt. Och det är viktigt om jag ska ens kunna använda den. Så står det 2023 här. Och så öppnar man den. Den är liksom supersimpel, vilket jag tycker om. Så här har ni alla dagar. Och här har ni anteckningar man kan skriva. Superenkel, superklassisk. Men allt jag vill ha. Den här är tidslös. Jag lagar väldigt mycket mat i och med att jag ska försöka hålla en bra kost de här 4 veckorna. Och vissa älskar att se vad jag har lagat mat. Och vissa tycker att det enda jag visar är vad jag har lagat mat. Men jag äter ju 3 stora måltider om dagen. Så det blir ju en stor del av mitt liv vad jag äter. Och jag tycker det är kul att laga mat. Så därför filmar jag vad jag lagar. Men se till om du tycker det är astråkigt att se vad jag äter. Jag filmar ju verkligen inte varje måltid. På en vlogg så blir det ändå några frukostar och några middagar och luncher. Men jag kan sluta filma vad jag ska laga. Kommentera om ni inte vill se en enda maträtt till. Så då slutar jag filma vad jag äter. Jag måste verkligen inte. Det har verkligen regnat hela dagen. Jag vet att jag har sagt det här 100 gånger innan. Men när det regnar ute så mår jag så bra. Varje gång när det regnar så blir jag så lugn och så harmonisk i min kropp. Och jag har varit så sen jag var liten. Allt blir bara extra mysigt. Och det spelar ingen roll om man är ute i regnet eller inne och det regnar på fönstren som det gör just nu. Det är så mysigt. Så det jag ska göra nu det är att tända ljus, sätta på lite Norah Jones och ska jag kolla upp lite recept på vad jag kan laga. Okej, jag ska göra en liten sås till min middag.
Och i den här såsen så är det en vitlöksklyfta, mandelmjölk. Jag håller på att blötlägga cashewnötter här i. De ska vara blöta i en halvtimme innan de blir mjuka. Och sen så ska jag ha en paprika som jag håller på att rosta i ugnen as we speak. Och så lite salt. Och sen ska jag mixa det i den här. Tänker jag hälla i lite chili också typ. Och det ska vara min sås. Och sen så har jag gjort en marinad på hur mycket som helst. Men jag har coconut aminos, salt, peppar, citron, honung, vitlök, paprikapulver, chili. Och den ser ut så här just nu. Det är kycklingen som väntar. Och sen så har jag kokat potatis som jag ska krossa och hälla massa olivolja, vitlökspulver, kryddor och sen in i ugnen. Det är min tanke på middag ikväll. Fan vad gott. Alltså jag har typ aldrig lagat så här mycket mat i hela mitt liv som jag har gjort i New York. Jag har verkligen börjat älska att laga mat. Det är sån terapi och jag älskar också att så här, nu när solen går ner så har man typ 1,5 timme på sig att förbereda middagen. Jag äter middag typ klockan 6, halv 7. Och då kan jag liksom stå och laga mat i lugn och ro och pilla och fixa och det är ingen stress. Och här har vi någon slags presentation som är inte det snyggaste. Men ni måste testa den här. Ni måste testa den här. Herregud vad gott. Jag älskar att träna, vilket innebär att jag älskar träningskläder. Speciellt när de är snygga och sköna, vilket Björn Borg har. Jag är ju stolt ambassadör för Björn Borg. Och de har nu lanserat sin julkollektion som finns uppe på deras sajt. Och jag tänkte visa upp några av de plaggen som jag har klickat hit till New York. För jag var ju tvungen att beställa hit dem. Jag har såklart en rabattkod till er om ni också vill klicka hem några av de plaggen som nu finns uppe. Alice 20 ger er 20% rabatt på allting som är på fullpris. Gäller online och i butik och det är free shipping worldwide. Okej, här har vi första looken då. Så det är den här sporttoppen som ni har sett innan fast i en ny färg. Och den är så skön för att den ger liksom ordentligt med support. Perfekt om man tycker om att springa, vilket jag gör, eller högintensiv träning. Den håller allting på plats med Björn Borg-logga fram till. Och sen så har vi deras seamless light tights. Jag tror de heter så i den ordningen. Men det är alltså att den är ribbad här, vilket snatchar midjan. Men den är liksom slät i benet. Alltså hur fin är inte den här färgen? Och den här designen kommer i flera olika färger, vilket är perfekt. Om man älskar en modell på tights eller topp så kan det vara bra att veta att den kommer i flera färger hos Björn Borg. De har sett till att vi har valmöjligheter när vi klickar oss in. För att Björn Borg har allt. De har träningskläder, de har accessoarer, de har mjukisar. Så in och kika på deras hemsida. Det finns något för alla och perfekta julklappen. Då ska vi se det här sättet i en annan färg. Så här har vi samma sätt fast i en annan färg. Alltså de är så sköna, de här tightsen. Alltså det är verkligen helt otroligt vad mjuka de är. Sitter som en smäck. Här har du också loggan i svanken. Och så har du loggan fram till här. Och här har vi en ny modell som heter Cross. Och den är enligt mig deras mest smickrande design. För att i midjan här, den liksom sitter på höfterna och så går den lite sneddat ner som ett kors så. Och samma på toppen. Och den är supermjuk. Så jag hade typ haft det här sättet på mig på typ ett pilatespass eller yoga. Och det här sättet kommer i den här färgen och en till färg som jag kan klippa in bild på. Alltså jag älskar den här. Det som händer här. Plus att den här toppen är långärmad, vilket ni vet att jag älskar. Alltså jag blir så taggad på att träna när jag har snygga träningskläder på mig. Det finns ingen bättre träningsmotivation
Om man känner sig oinspirerad eller otaggad på att ta tag i och börja träna igen, unna er lite snygga träningskläder, jag lovar. Det gör skillnad. Och då använder ni koden Alice20 för 20% rabatt medan ni ändå är igång. Okej, här har vi en mössa från Björborg som jag lever i här borta i New York. Och min favorittopp, den här har ni sett mig bära så många gånger, fast oftast i en grå färg. Och den knyter ju alltid in så under min sportbh. Nu har jag ingen sportbh under just nu. Men den här har kommit i den här superfina mörkblå färgen. Älskar den här modellen. Den är så luftig, kroppad. Jag brukar kroppa den lite extra. Nu har jag crossmodellen på shorts. Och de är så smickrande. Alltså att den går så här. Det är liksom de perfekta pilates-shortsen. Jag älskar pilates. Men hörni, Björn Borg har så mycket snygga grejer inne, vilket ni säkert vet. Men nu har ni en rabattkod att använda er utav. Så Alice20 ger er 20% rabatt. Shipping free worldwide. Och koden gäller online och i butik. Så happy shopping! Jag har jobbat i några timmar och jag känner i hela min kropp. Nu har jag tränat 5 dagar i rad. Jag behöver en massage. Och jag behöver göra om mina naglar. Nu har jag haft röda naglar sen sist jag gjorde det. Och jag tänker jag slår 2 flugor i en smäll. Jag fixar naglarna och sen på samma ställe tar jag en deep tissue 60 minuters massage. Det är fan skönt. Alltså det är så fult när man går och håret blåser i en mössa. Alltså det här. Men jag vill bara säga att strålande sol. Eller strålande blå himmel som Louise hade sagt. Och det är kallt. Det är absolut kallt, men det gör ingenting för att det är sol. Det gör mig glad. Så det är typ en halvtimmes promenad bort dit jag ska få massage och fixa naglarna. 30 minuter att gå är ingenting. Jag är så vant mig vid att gå överallt. För att jag har ännu inte tagit tunnelbana nästa. Men det är gångavstånd från där jag bor till de flesta ställena. Så att det har typ inte varit några problem. Plus att det är nice att gå överallt för att det finns alltid något att se. Det känns typ som det ultimata sättet att se New York på. Det är att bara gå överallt. Och så tar man några pauser, käkar lite, tar någon kopp. Så fortsätter man gå. För att det är så magiskt att gå på de här gatorna. Jag kommer aldrig tröttna. Jag älskar New York. Wow. Alltså, när jag säger att det här var deep tissue. Alltså det här var så smärtsamt och skönt på en och samma gång. Gud, hur ser jag ut? Nu ska jag fixa mina naglar. Jag skulle kanske gjort det först. Till ingens förvåning så har jag bakat en bananchokladkaka. Jag har aldrig några mått när jag kastar upp någonting. Så jag vet aldrig exakt. Så man får lite höfta vad man tror. Men 3 ägg, 2 bananer, mandelmjöl, bakpulver, kakao, salt, lite vaniljextrakt, lite kanel och så 160 grader i 20 minuter. Jag har börjat kolla på Wednesday på Netflix. Så bra myskväll. God morgon! Jag vaknar med strålande väder utanför. Är det trevligt? Jag tror att idag kommer bli en helt otrolig dag. Jag känner det på mig. Men för att starta dagen på rätt sätt så ska vi gå till kylen och hämta min overnight oats. Alltså det här är min bästa rutin. Jag tycker ni alla ska härma mig. Wow. Jag skriver receptet här nere, men alltså overnight oats har ändrat hela mitt liv. Alltså jag känner pirr varje morgon när jag vet att jag har förberett overnight oats. Så är det med det. Idag är det fredag. Vi ska träna. Jag behöver lite brunita sol och sånt. För att ikväll så ska vi ut och käka middag med tjejerna. Och sen så ska jag på en födelsedagsfest ute i Brooklyn. Och det här, jag matchar väggen just nu. Så vi ska ha en liten glow-up idag. Igår skulle jag fixat naglarna. Och jag gick till ett ställe som, alltså random ställe här runt hörnet. Där de gjorde någon så här gel-kombination. Vilket innebär att varje gång jag vill ha ett nytt set så måste jag sitta med så här folie och massa aceton antar jag. Hur länge som helst för att bara få bort naglarna som man sen ska göra om. Och då kände jag att nej, det har jag inte tålamod för. Så att jag bad dem bara ta bort det som var
och sen måla på lite lack på mina egna. Och det ser fruktansvärt ut. Plus att jag ville behålla tippen så jag hade det tills jag kom hem och tippen, alltså min naturliga tipp är helt mjuk. För att de har filat i den. Och det finns, jag vet ingen äckligare. Och jag ryser när jag tänker på det. Jag vet ingenting obehagligare än när man har sina naturliga naglar och de är liksom mjuka. Att man känner att de böjer sig när man går, klippte jag av allting. Så frågan är om vi ska göra om dem eller om vi typ gillar att ha korta naglar. Jag har ganska knubbiga fingrar. Det är verkligen barnhänder. Plus att vi börjar få valkar av min träning. Ja, nu ska vi i alla fall äta overnight oats. Vi kör en lite snabb rundown då. Det är havregryn, chiafrön, en mosad banan för att göra allting sött. Sen har vi grekisk yoghurt, en sked. Sen så har vi en skvätt kefir som ska vara bra för magen, har jag förstått. Det är alltså mjölk liksom. Och sen har vi kardemumma, kanel, lite vaniljextrakt och lite nötsmör, blåbär, salt. Jag tror det var det. Och så blir den så här otrolig. Alltså den är verkligen så god på ett sätt. Så ska jag äta i sängen under täcket och kolla på lite YouTube innan vi startar dagen. Och om 2 dagar, idag är fredag, så lördag och söndag. Och sen får vi dricka kaffe igen. Alltså jag tror, nu känns livet så spännande och pirrigt. Om 2 dagar får jag dricka min första kopp kaffe på 4 veckor. Oh my god. Målet är att springa en mil, alltså 10 kilometer, vilket är 6,2 miles. Så vi ses på andra sidan. Ser du om jag klarar det här? Jag kommer halvvägs. Ni som springer mycket, ni vet vad det här är. Jag ska fortsätta så här. Nästan att springa en mil, nästan. Jag var tvungen att gå lite, men en timme klarar jag av. Problemet när man inte dricker kaffe är att man sätter inte igång magen som man brukar göra på morgonen. Så det kommer lite eftersläpande. Men det löste vi. Och jag vill bara säga, jag älskar damernas omklädningsrum. Alltså för det luktar så gott här. Och alla är bara så här fräscha. Sitter och liksom fönar håret och sminkar sig och luktar gott. Jag ska egentligen inte filma här inne, men det är tomt. Och det är så fräscht här på Equinox. Okej, här har vi en macka. Alltså, det är vegansk cream cheese, cashew, det är avokado, guacamole mix, det är äggröra, det är kyckling. Jag är så taggad. Oj, vad gott. Det är inte den lilla mackan. Wow. Hej. Klockan är 20:05. Jag har suttit på den här fläcken och jobbat. Och tanken var att läsa lite bok, men det blev inte så. Så antingen gör jag det nu eller så börjar jag sätta igång och komma i lite fredagsstämning för att jag ska på middag med Louise kompisar på ett ställe som heter Astis. Jag tror det är ett av Louise favoritställen. Och vi ska käka middag, dricka drinkar. Jag har ju 2 dagar kvar innan jag får dricka min alkohol. Och jag kan inte bestämma mig. Alltså jag tror inte ni förstår. Jag har gått 4 veckor och varit så disciplinerad i att jag inte druckit kaffe och jag inte druckit alkohol. Och nu är det liksom 2 dagar kvar. Det är fredag, lördag och söndag. Men fredag är typ slut, så att vi säger 2 dagar kvar. Och poängen med de här 4 veckorna var ju att jag skulle hitta till den här känslan som jag har hittat till nu. Där jag känner att min kropp svarar, jag mår bra, jag kan äta utan att liksom få ont i magen och känna mig dränerad.
Jag känner mig verkligen återställd. Alltså jag känner att de här 4 veckorna har varit så bra för mig. Men nu är det mer en principsak att jag ska ha klarat 4 veckor utan alkohol. Alltså jag har liksom låst mig på att klara sista veckan. Det här kanske inte ens är en grej, men det är inte så lätt att avstå alkohol, helt ärligt. Det känns ju som att det är bara att bestämma sig, men det är inte så lätt när det väl kommer till kritan. För när man väl sitter där och är så sugen på att beställa en drink eller ett glas vin och man liksom har bestämt sig för att inte dricka alkohol, då är det svårt. Och sen får ju alla göra precis som de vill. Jag personligen dricker alkohol, men det är många som väljer att inte göra det av sina egna skäl. Och jag kan verkligen relatera till de som tycker det är svårt. För att det är så mycket socialt. Det har verkligen slagit mig nu de här 4 veckorna. Alltså det är så mycket som är socialt i att dricka kaffe och att dricka alkohol. Det är typ så om man träffar sina vänner. Ja, jag har inte bestämt mig om jag ska dricka alkohol eller inte. Jag är ännu mer sugen nu för att nu har jag ju så min energi tillbaka. Och min kropp känns som min kropp. Alltså min hy efter att jag har gjort den här ansiktsbehandlingen men ätit en bra kost. Herregud vilken skillnad på min energi och min hy. Nu ska vi börja sminka oss, sätta på lite musik, hitta en outfit och sen ska vi åka och käka middag med tjejerna. För fan vad trevligt. Gud vad trevligt. Jag tror att det här blir kvällens look. Jag testade de andra skinnbyxorna men de sitter så snatched i midjan. Om vi ska sitta ner och käka middag så vill jag vara bekväm. Då har jag mina byxor från Jaded London, mina stora byxor och den här toppen från With Jean. Nu visade det sig att vi hade råkat boka bord 8 på morgonen och inte 8 på kvällen. Men nu är vi på ett ställe här bredvid som har en rooftop. Och sjukaste, vad är det här? Lobby? Inredningsaffär. Och en restaurang. Så Louise passar på att ta bilder. Wow. Men gud, det var inte jag! Serena Wander Woodson. Ursäkta. Nej men du är så på rygg. Vad sker? Hon är också singel. Länkar alla hennes uppgifter här nedan. Nej, men nivån är... Jag har liksom inte... Jag bara, det är inte det värsta grejen. Du är jättekattig. Liksom oj, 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 vad snygg under. Sorry. Så vad säger vi? Jag tycker kör. Jag tycker kör lugnt. Okej, tjejerna tycker att jag ska mjukstarta med ett glas. Eller 2 idag. Eller 4. Det som fick mig att ändra mig av allting jag har sagt nu. Av allting jag har sagt så var det att man vill inte sluta. Eller man vill inte ha en måndag. Nej, vad fan ska du göra på en måndag? Vad fan ska jag dricka för bubbel? Man kan verkligen dricka bubbel på Du en kommer måndag. sitta där på måndag, vad ska du vänta göra till helgen för att dricka? Det är sant. Okej, men då bestämmer vi det. Ja, bra Alice. Jiha! Vi gör såhär, när får glas ska vi skåla för att du är klar, för att du har gjort det här. Och jag mår bra! Ja. Can I have some of whatever they're drinking too? Typ beverage? Yes, thank you. Jiha! Men det innebär också att jag får dricka kaffe imorgon. Att de måste gå hand i hand. Åh, vad trevligt. Var ska du inviga kaffet då? Ludlow. Är det så? Ja, det är det bästa kaffet. Jag har fortfarande inte varit där och det ligger så nära. Ja. Imorgon. Varför var det här det godaste jag någonsin har druckit?